Hej och väldigt välkomna till ännu ett program av Avspark Kronoberg. Ett fotbollsmagasin som är ett samarbete mellan lokalfotbollen.com och Öppna kanalen här i Växjö. Idag har vi med oss Peter Wibron, före detta spelare och idag aktiv inom Östers organisation. Ja. Johan Lindberg, Reppe Goif, får spela fortfarande. Före detta spelare. Före detta spelare. Tror jag. Vi kan återkomma till lite senare. Och Daniel Neuhaus, expert idag. Ja. Härligt. Vi sitter. Så. Vi sitter, ja. Det är du och jag, heter det? Daniel, Ola Wenström och Ritt-Ola. Erik Kniva. Ja. Inga axlar, precis som jag. Ja, som sagt, välkomna hit. Kul att ni kunde vara med. Det är ju två egentligen gamla lokalfotbollsprofiler, får man verkligen säga. Varit med väldigt länge och spelat på väldigt hög nivå. Och ja, om vi börjar med dig, Peter. Lammhult, Vederslöv, Reppe, Öst givetvis, Helsingborg och även Hansa Rostock i Tyskland. Du började din karriär i Lammhult. Ja, det gjorde jag. Jag hade ett första år i Vederslöv, tack vare att min pappa spelade där. Sen flyttade vi till Lammhult och då hade jag hela mina ungdomsår i Lammhult. Fram till jag skulle börja gymnasiet. Gick jag faktiskt till Kalmar. Ja, där glömde vi faktiskt en förening och det kan jag inte ska säga. Kan man säga det? Nej, jag vet inte om jag vågar göra det. Jag har försökt att hålla det hemligt. Men när jag började gymnasiet så skrev jag faktiskt på ett sån här gymnasiekontrakt för Kalmar FF. Så jag har gjort två eller tre juniorlagsmatcher för Kalmar FF. Okay. Men det tog snabbt slut. Man förstod ju direkt vad hur illa det var. Liksom, så, att, så jag flyttade hem igen och började spela för Vederslöv. Okay. Och efter det så till Öster och ett x antal år just innan det blev Helsingborg. Och sen ett litet proffsäventyr i Tyskland. Mm. Det var inte så litet det. Är väl nej, det var det väl inte. Men, nej, det är, även ett antal landskamper har du hunnit med? Ja, det blev några stycken också. Jag gick ju egentligen hela vägen där, eller varit med från de här zonlagen, smålandslag och pojklandslag. Och även då gjort det, några stycken A-landskamper. Nej, när man ser tillbaka på det så är det ganska kul. Sen saknar man ju det rätt. Du spelar mycket, ingenting alls numera? Nej, det har jag inte gjort. Jag var med och tränade lite med Reppe här i början på säsongen och hade ett erbjudande om att vara med i en träningsmatch. Men det kolliderade med lite annat uppdrag då. Efter det har det varit helt tyst. Jag ska säga att jag har inte varit och tränat så mycket heller. Men kan jag ha med det att göra? Jag hade hoppats att det skulle räcka med att bara löpa lite hemma. Men suget finns där, absolut, fortfarande. De kanske skulle behövt dig som det ser ut idag. Ja, jag väntar ju nu. Det är ju en match kvar, så man vet inte vad som händer. Kanske efter detta programmet så är det definitivt klart. Ja, precis. Det ringer nu under tiden vi sitter här kanske till och med. Så pass bra. Johan, också en väldigt lång och bra karriär, måste man ändå säga. Du har gjort mål i många herrans år. Du är nästan som Romario. Det har blivit 1000 mål du också kan man. Nej, men det har blivit lite mål. Ja. Ja. Det är väldigt imponerande. Det är, oavsett ålder och sådär så har du ändå varit där i målprotokollet. Och, inte bara jag som säger att det är som sagt väldigt imponerande. Mm. Hur kommer det sig? Har det alltid varit så att du har haft ett näsa för målet eller har du tränat mycket extra? Nej, tränat extra gjorde jag väl kanske inte de målen som jag borde tränat lite extra. Utan att jag hade väl lätt för att göra mål och fick förtroendet att kunna göra mål. Att inte behöva göra så mycket defensivt arbete och få ligga där framme. Mm. Förutom Reppe då, som vi pratade lite om, vilka klubbar har du mer tillhört här runt omkring? Jag började egentligen som en Österprodukt och spelade där upp till junioråldern och U-lagsåldern. Och sen gick jag till Växjö BK. Sen var jag tillbaka i Öster ett år och sen så blev det Älmhult ett år, Alvesta ett år, tillbaka till BK. Två år som spelande tränare i Lenhovda, tillbaka till BK igen. Och sedan från 2001 eller 2 Reppe. Mm. Vad har du gjort? 11 säsonger i Reppe då? Ja, eller 13 i år. Något sånt där. 12 eller 13 tror jag där. Hur många matcher har blivit i år? I A-laget? Jag tror att jag sitter på bänken 6-7 gånger. Något sånt där. Men inga starter utan det är mest varit B-lagsfotboll. Okej. Okay. Ja. Ja, det är ju skönt att hålla igång kan jag tänka. Men det är ju det som man, det där, jag känner väl lite själv där. Det är den dagen man lägger av att
inte fått vara del av det här med omklädningsrum och allting, det här tugget så att säga. Jag kan tänka, ni som, i alla fall du kanske känner väl det när du inte varit med längre. Nu har du ju uppdrag inom Öster och så och kanske inte tänker på det så mycket, men hur är suget? Skulle du kunna tänka dig att spela en säsong till rent av? Ja, det hade jag lätt gjort, men med det uppdrag jag har i Öster nu så, är det så blir det svårt att kombinera, för jag tittar mycket matcher på helgerna och sådär, så att just nu känns det inte aktuellt, men absolut, jag spelar gärna. Mm. Jag skulle få det att fungera någonstans. Ja, det är ju, tiden borde, måste räcka till. Ja, det är lite. Om vi går in på det, vad är det du gör just idag inom Öster? Jag jobbar med ungdomsverksamheten och får kalla mig lite sportslig koordinator då, från 19 år och neråt. Innebär att jag jobbar lite med tränarutbildningar, försöker utbilda våra tränare, och det gör vi genom någonting som heter Curvy Coaching. Ja, det är en träningsmetodik som handlar mycket om bollkontroll, bli trygg med bollen, individuell utveckling. Titta också på spelare som egentligen från de är 13 år när de börjar de här utbildningslägena och så vidare. Vi tar i dagsläget så jobbar vi lite mer aktivt och tar in spelare till hösten när de blir 15 år. Sen jag kollar träningar, diskuterar matcher med våra tränare i vår elitverksamhet då, som är från 13 års ålder. Eller elitförberedande verksamhet är det ju. Där vi då har arvoderade tränare eller huvudtränare. Så det är lite jag jobbar även skola. Vi har ju både gymnasium men även grundskola då. Okay. Jobbar med Karl-Oskar-skolan som instruktör 2 dagar i veckan också. Så man kan förvänta sig att det här spåret som Öster varit inne på nu med att plocka som Stefan Karlsson från Växjö Norra och Henningsson, Sandsbo, Birgersson, Rottnat, det är någonting som vi kommer få vänja oss vid och se mer av, kan jag tänka mig då, helt enkelt. Förhoppningen kanske är så. Ja, det är det ju. Vi vill ju vara en lokalklubb. Vi är ju det rätt stor del idag. Samtidigt så vill vi ju att våra egna som börjar just dess kul med boll ska ta sig hela vägen upp också. Mm. Och det tror vi gör. Om vi får bättre utbildade tränare, det kommer i längden att ge bättre utbildade spelare. Så att det är viktigt. Mm. Men det är ju min målsättning att vi ska, det är svårt att ta sig hela vägen upp, men att få någon eller ett par spelare som kommer in i A-truppen varje år, det hade ju varit fantastiskt. Ja, verkligen. Johan, du var tränare, spelande tränare, sen blev du spelare igen. Är det tränare nästa veva? Jag skulle tycka att det var jättekul att bli tränare. Jag tycker att man har byggt på sig en hel del erfarenheter och idéer som man skulle vilja förverkliga. Jag vet inte om tiden finns idag, men på något sätt kanske jag kommer hjälpa till i Reppe framöver, vet inte hur, men i framtiden så gärna ett tränaruppdrag om tid ges. Men i dagsläget så är det nog svårt att få ihop. Något sånt där kanske som ansvarig för anfallare eller något sådant kanske, som inte behöver läggas med massa träningsplanering. Nej, alltså, och det sånt där. Eller bara hjälpa till bakom laget med planering eller alltså. Det krävs ju mer än bara att träna och sköta det som är det dagliga. Precis. Utan att Albeck, landslaget. Ja. Kanske för dig. Vad är han? Players manager. Ja, det låter faktiskt riktigt trevligt. Vår gammal målkung. Jag vill bli players manager. Perfekt. Men att fortsatt verka i alla fall i, även om man nu slutar spela, så att ha något uppdrag på något sätt. För att man har ju byggt så enormt mycket kontakter och lärt känna massa människor och också fått ett väldigt stort hjärta för de föreningar man spelat i. Speciellt nu då Reppe de här sista 11-12 åren och tidigare även BK som jag spelade i 7-8 år. Och naturligtvis finns ju ett gammalt hjärta med Öster också som man både har spelat med som ungdom och spelat med som senior, men också varit ledare i 6 år. Jag tränade ett pojklag, min yngsta sons pojklag under 6 eller 7 års tid. Mm. Har ni spelat tillsammans i Reppe eller har... Ja, min äldsta son spelar tillsammans med mig. Ja. Så att vi har tränat och spelat ihop nu i 2 eller 3 år. Mm. Speciell känsla kan jag tänka mig. Fantastiskt kul. Ja. Inte bara att få på planen träna och spela, men också all tid man får lägga i bilen till och från träningar och där. Jag har ju haft det som en liten förevändning för att fortsätta spela, för att han måste få skjuts till träningarna.
Nu tar han tyvärr körkort snart, så att jag kan inte skylla på det nästkommande år, utan jag får hitta på någonting annat. Men det har varit skitkul, verkligen. Ja. Ser du mycket likheter i ett spel eller är han helt annorlunda? Nej, vi är nog ganska annorlunda. Det är vi nog. Ja. Ja. Han är lika lång som mig då. Okej. Okay. Ja. Han är snabbare. Okay. Men det är inte så jättesvårt. Nej, men det kan man ju kompensera på olika sätt. Det är så man får göra. Du har spelat med båda herrarna. Absolut. Har du något fördela eller så här, men något att dela med dig av från... Det var väldigt kul, var det. Liksom man märker i hur mycket fotboll de här herrarna besitter. Mm. Och som ung då är det jättebra att bara lyssna och ta in. Framförallt det gör man, speciellt du med Johan, men man får exempel Vibben nu med. Så det är liksom det extra du gör på varje träning, att du springer lite när någon annan dricker, så springer du eller gör lite sit-ups efter och innan. Alltså små grejer, du måste hela tiden förbättra dig. Mm. Och du har alltid 110% fokus, även om vi kör kvadraten. Det är mest det jag är väldigt, väldigt imponerad av. Vibbe har ju begåvats med den största talangen man kan få egentligen. Och det är ju att alltid vid varje tillfälle göra sitt yttersta. Mm. Alltså den inställningen som du har är ju, genom alla år som jag har spelat fotboll, helt unik. Och det är ju därför också han... Förutom en talang fotboll som man ser som att kunna sparka på bollen och passa och så vidare. Men den stora talangen är ju att han har sån förbaskat bra inställning till det han gör. Mm. Det snackas om det här med talang och allting sånt. Det är ett begrepp som man kan prata om rätt länge. Kan jag tänka om du sitter väl med dig dagen i ända. Träningsprodukt och sånt pratar man om. Isaksson påstår, Andreas Isaksson, målvakten, att han är en typisk träningsprodukt. Han hade noll talang egentligen, men han har tränat och övat och övat. Och det krävs väl en sån på något sätt mental talang också, tror jag. Inte bara fötterna som du är inne på, utan för att ta steget till att bli kanske professionell. Och i mina öron så är det professionalism rakt igenom i ditt fall. Är det någonting som du har haft med dig som du har varit liten, eller har du känt att du måste vara så för att du har blivit som Daniel här och kanske säkert blir påverkad? Har du blivit påverkad av andra under din tid på vägen upp? Nej, det kan nog inte komma på att det är någon jag har tagit efter. Det har någon legat hos mig. Liksom, att jag kommer ihåg någon gång jag läste i tidningen om att Glenn Hussein hade varit ute och sprungit någon extra runda. Och sådana här grejer gjorde ju att då tog jag ju på mig skorna. Fan, det måste man göra. Och sen gick ut och sprang. Nej, men det har alltid varit så. Mm. Precis som Daniel säger, jag har alltid gjort lite extra. Men det är som Johan också säger, man har ju en talang för fotboll. Sen har man ju kanske den största talangen, det var ju min envishet, tror jag, egentligen. Som att åka springa även när klockan tickat över 95 och så. Men nej, det har nog bara funnits. Jag kan inte säga att jag har blivit påverkad av någon annan. Så. Ja, det är väldigt en egenskap att ha. Ja, ska man bli riktigt bra och nå dit Peter har nått, så krävs det båda. Det räcker inte med att bara ha en jävla vilja och sen så löser det allt sig själv. Och det räcker inte bara att kunna trixa, utan du måste ha båda. Sen kan man komma olika långt med... Jag tror att om man tittar på väldigt många spelare i Allsvenskan idag så kanske det hos väldigt många är mer god inställning och mindre talang än tvärtom. Jag vet inte, men att om man ska fördela där, du kommer ganska långt på ren tjurighet, men talangen i botten är ju också viktig. Ja, det är det. Men det är väl det, att åka träna. De som nu är i gymnasieåldern här, som har 3 fotbollsträningar i skola och sen 4 lagpass och så ska de ha match. Och att göra det här varje dag. Mm. Och det är ju inte bara träningarna, utan du ska förbereda dig. Och sen ska du träna och sen ska du liksom förbereda dig igen inför nästa träning. Att åka hela tiden, leva det livet. När du har kompisar som sticker iväg på massa olika grejer. Den är svår. Var du tvungen att göra så mycket uppoffringar i din ungdom då? Ja, men precis. Ja, alltså just de här grejerna när många kompisar stack iväg på andra grejer. Och fest är ju någonting som är i den åldern.
då var man ju liksom inte med. Mm. Så man missade ju, det tyckte man väl också var jobbigt på sätt och vis. För liksom, men det var ändå drivkraften att bli en bra fotbollsspelare var större. Precis. Ja. Ja. Har det alltid varit något mål du har haft, att komma utomlands eller spela landslag eller sådär? Eller? Ja, men det tror jag. Det har ju ja, många. Ja. Alltså, ja, det fanns ju även hos mig. Ja. Absolut. Rätt tidigt. Och jag ser ju på min son som är 11 år. Alltså han pratar ju samma saker som jag gjorde när jag var 11 år. Mm. Så nu ska jag bara få honom att förstå vad det är som krävs för att komma dit hem. Mm. Men det pratar väl alla om. Sen är ju precis att åka göra det jobbet som krävs. För det krävs ett otroligt mycket jobb. Hur gör man för att få honom att förstå? Eller räcker det att bara prata med grabbarna eller som du gjorde i bilen där till exempel? Eller kan tänka mig att gå igenom mycket eller vad? Jag tycker att det beror lite på vilken ålder de är. Ja. Alltså, när de är 11 som Simon är så tycker jag ju att fokus fortfarande ska ligga på att man ska ha kul och liksom successivt utveckla intresset att träna, att sköta sig och att så små frön till det här. När man väl blir lite äldre och kanske kommer igenom pubertet och sånt, då tycker jag att det är då man ska vara som mest motiverad till att träna hårt och liksom verkligen växla upp. Då ska kroppen vara förberedd för att kunna ta till sig detta. Ibland så tror jag att det kan finnas en tendens till att man tränar allt för små killar och tjejer för tidigt. Och sen tappar de intresset istället. Och sen slutar de. Men det är en jäkla svår balansgång. Jag tror inte man kan säga att för vissa funkar det ena bättre och för andra funkar det andra bättre. Ja, men jag tror att det är viktigt att det kommer från dem själva. Ja, så att de vill träna, måste känna, så att det de måste bli att jag säger, ska du inte ut och träna nu? Ska inte du och träna nu? Utan att det kommer då från Simon som han heter. Att, ja, vill du ut och träna med mig? Då är, det tror jag också är viktigt, Johan. Det håller med dig, Johan, om fullständigt. Tanja, hur var du när du var i deras ålder? Eller så här, men var du lika träningsflitig? Nej, jag var ju inte det. Det kan jag ångra lite idag. För jag kan känna att jag hade inte motivationen att göra det här. Det var mycket annat som lockade. Så då tog jag beslutet att lägga ner. Men alla är vi olika. Mm. Så är det. Men det var inte jag heller den åldern. Nej. När jag var kanske som mest utvecklingsbar då. Jag fick ju chansen ett år i Öster 90. Och blev bara en truppspelare och en B-lagsspelare. Jag kan ju då ångra att jag inte gjorde mer av den chansen. Vibbe var ju med då och det var ju en fantastiskt bra trupp med du, Eklund, Landberg, Jansson, ja, Jesper Jansson, Janne Jansson, Ulrik Jansson, Paldan. Vilka glömmer jag nu som tycker att jag är taskig som glömmer dem. Nej, det var ett himla bra lag i alla fall. Och alla ni var ungefär samma ålder. Och gav ju allt på varje träning och varje match. Och gav ju allt på ett sådant sätt så att det smällde ju rejält. Alltså, även om de var dödskompisar och höll ihop på all fritid. Men när det var träning, då smällde det som var den. Och det kunde ju liksom vara riktiga alltså, utbrott och tjurerier på varandra. Men när de gick av träningen så klappade de varandra på axeln och sa att nu går vi på stan och köper en tröja eller hittar på någonting. Men att på träning, då var det full fight och det fanns liksom ingenting som gick emellan. Men jag kanske, precis som dig, då har varit lite snäll och inte velat ta för mig. Vill inte underkasta mig den träning som kanske jag hade behövt vid den åldern. Och stannade väl upp i min utveckling. Jag är inte säker på att jag hade blivit jättemycket bättre ändå. Men jag gav mig själv inte den chansen som jag skulle vilja ha gjort. Peter, du ser ibland Östers A-lagsträningar, kan jag tänka mig. Även junior. Är det den typen av träningar idag som ni hade? Det här med att man smäller på eller är det... Är det bara Kenny Pavey som smäller på och sen inga andra, eller hur upplever du det? Jag tycker man ser dem även i dagens träningar att det är så. Det kan vara ganska aggressivt och irriterat och som jag tycker att det ska vara och jag gillar att se. Men sen att man efter det så är det liksom... Ja, som tävlingsmänniska där är det som lite lyser igenom där, att man vill vinna till varje pris och även på träningar. Ja, och det är också en egenskap som tyvärr, om man nu ska kanske... Vi är äldre eller vi som har varit med lite längre, vi besitter den i vissa fall mer. Efter vi hade förlorat i repen när vi hade spelat ibland så var det ingen som var så besviken, kände jag det ibland, som Peter och jag. Vi satt kvar längst och vi tjurade mest och på träningar och matcher så kunde vi gnälla på varandra och ja, alltså, där vi vill vinna till varje pris och det kan gälla kvadraten eller det kan gälla vad som helst. Precis. Kommer jag ihåg.
Verkligen. Att vi gnällde på dig? Nej, men ja. Nej, men att få Peters svarta ögon på en träning eller match, då vill det till att man har lite... För jag menar den... Ja, då är jag inte rolig, det är jag inte. Men... Kanske man presterar som bäst också, kanske. Nej, men ja. Alltså du är i en sån koncentration, ja. Och det är så kul att se att den koncentrationen gäller om Peter spelar Division 4 eller spelar till Allsvenskan. Och så ska man få ut det man vill. Jag menar, det är många som tycker att jag och förmodligen du är en idiot som fortfarande kan gnälla över ett domslut eller att bli irriterad på någonting och liksom tagga ner lite grann. Men det är ju den passionen som gör att man fortfarande vill hålla på. Precis. Det är ju därför man brinner lite för det här och tycker att det är väldigt kul. Mm. Tappar man det så... Jag tänkte på det när vi pratade om att det gick lite sämre och sådär. Jag har hört någonstans, jag vet inte om det är sant, men du kan ju rätta mig. Jag hörde nämligen, för något år sedan gick det väldigt dåligt för Reppe. Och ni hade ett krismöte och alla, vad ska vi göra? Och då hörde jag att du säger att vi måste ha fler lagfester. Är det sant? Eller är det bara en skräna? Ett år som jag inte ens med. Nej, du tänkte på några år sedan, kanske säg 4-5 år sedan. Fler lagfester känns inte som mig överhuvudtaget. Alltså, det måste vara ett Johan. Det kan man inte säga. Nej, men det är ju en sak, kanske för att bilda den här gruppen och så, att man kommer närmare tillsammans. Lagfester är alltid bra. Tyvärr så att vi... Nej, men lagfester är alltid bra. Jag tror inte vi hade, det var när vi låg i trean förra gången, det är väl 4 år sedan nu, då alltså, vi gick ju upp och sen åkte vi ut trean. Direkt. Men det var aldrig något krismöte vad jag minns. Nej. Utan att det problemet vi hade var ju att vi mitt i säsong tappade 5-6 spelare som gick till andra klubbar och slutade helt plötsligt. Och då hade vi ju knappt folk på träningen under hösten och det var ju svårt att leverera. Ja, det är klart. Sen hade vi roliga lagfester när vi vann. Ja, det var ju bättre. Nej, men jag vet inte om vi var ute med efter någon typ av aktivitet att göra något annat tillsammans. Så vi pratade lite om det. Eventuellt kan det varit så. Men det var ju att få alla att dra åt samma håll. Liksom, att när man väl var, vad jag kan komma ihåg, att dra åt samma håll. Och när man är på träning och match så ger man 100% och ställer upp för varandra. För det är väl den skillnaden jag kan se lite idag. Att, om man pratar då, när jag kom fram då, då var det liksom laget före jaget. Idag är det nästan lite tvärtom. Det är jaget för laget. Och det handlar ju, dels så handlar det om en annan fotbollsvärld idag. När jag kom fram så var det väldigt svårt att bli professionell fotbollsspelare. Det var ju nästan bara landslagsspelare som kom iväg. Idag är det ju en helt annan marknad. Mm. Och många vill ju iväg och då gäller det att visa upp sig också. Och det är inte alltid man gör det på rätt sätt kan jag tycka ibland. Det tycker jag är en stor skillnad. Mm. Jag tänkte faktiskt att vi skulle gå in och kolla lite på veckans eller helgens resultat. Kolla lite från Ljungbys match där mot Lindsdal som de lyckades vinna med 3-1. Och första med det, segern efter sommaren. Ja, och med det gjorde att de faktiskt också spelar Division 2 nästa år. Väldigt skoj, för vi behöver verkligen ett lag här runt omkring som lirar åtminstone Division 2. Så att, det var väldigt bra. Det var Andreas Waldo som gjorde 3-1 målet. Spiken i kistan kan man väl säga där. Vi har även Filip Persson på ska man säga, videolänk eller som en intervju med honom som han tog efter matchen där. Så tänkte vi kunde lyssna på den. På ett höstligt Lagavallen vinner Ljungby IF idag mot Lindsdal. 3-1 slutar matchen. En av matchens bästa spelare, Filip Persson. Vad tycker du om dagens insats? Det är en jäkla laginsats. Alla jobbar för varandra och vi vill verkligen vinna idag så vi har en chans att säkra kontraktet. Det beror på hur det går för de andra lagen, men vi gjorde vårt bästa idag och det gick hela vägen. Osman Tahir gör 1-0, sedan 2-0 där spiken säger att domaren får avgöra om du blir målskytt eller om det räknas som självmål. Berätta lite om 2-0-målet. Det är nog matchens anfall där vi driver upp på kanten och sen får Lundin den. Han spelar snett inåt bakåt. Jag klipper till med höger. Sen tar han på målvakten rädda. Tar på knät. Sen studsar han upp på mig igen. På mitt knä och sen på motståndarens knä och in i mål. Så det är ett jävla flippespel men den går in i alla fall så det är skönt. Hur gick tankarna innan matchen? Ni har inte vunnit i höst ännu. Vad sa ni inför matchen? Vi har visat bra form tycker jag. Nu 3-4 matcher är slut och verkligen kriget på. Fast det har inte gått vår väg riktigt. Så idag sa vi nu går vi ut och vinner. Och det gjorde vi.
Du lägger ner ett jäkla hästjobb tycker jag. Du löper på många djupledsbollar men kämpar även tillbaka många bollar. Håller du med mig där eller? Ja, det tycker jag, men det är därför jag är på plan, för att löpa på de myterna som uppstår. Robert sa till innan att de är rätt så seger där bak, så det är bara att utnyttja det. Oskarshamn borta nästa helg. Hur går tankarna inför kommande match? Nu har Oskarshamn, jag vet inte vad det står nu, men de låg under i alla fall. Så de verkar ha kanske lite nervösa nu för att vinna Division 2 här. Så vi ska gå dit, eller åka dit och ge dem på knäppen med så vi vinner. Då tackar vi Filip Persson och önskar en trevlig lördagkväll. Tack så mycket. Vad finns för? Ja, det var Filip Persson i Ljungby där. Vi gratulerar givetvis Ljungby till det fortsatta spelet i Division 2. Vi går vidare med Division 3 Sydvästra, där Älmhult åkte på en rejäl smäll. Det är väl kanske lätt hänt, eller om man ska säga, de är klara för nästa år och sådär. Inget kanske att spela för. Nej, precis. Kikar vi på tabellen där så hamnar de i mitten. Och det får man ändå se som godkänt i och med att början på säsongen var ganska svag egentligen. Mm. Nej, det är bara nya tag nästa år. Därmed. Mm. Vi går vidare till nästa Division 3-serie. Där det var ännu en stjärnsmäll kan man säga. Ditt gamla lag Lammhult åkte på 0-8 mot Nybro. Rydaholm tog en seger här på slutet. 4-2 mot Jämnjö i bottenmötet. Älmeboda Linneryd tog en jätteviktig trepoängare mot BK. Det var kanske det som gjorde att de slipper kval till och med. Reppe åkte däremot på en tung förlust här mot Morheda. Om vi kikar på tabellen där så ser vi att Reppe är på negativt kval. Mm. Ja, tyvärr. Ja. Vi har inte tagit tillräckligt många poäng, eller inte spelat tillräckligt bra under hösten för att ta de poängen som krävs. Nu möter vi Nybro i sista matchen och Älmeboda möter Berga. Och förhoppningsvis gör Berga vad de ska. Precis. Och då har ju vi ännu en chans att slå Nybro. Sen möter andra sidan Jämjö. Tror jag att det var Lammhult som då förlorade med 8-0. Precis. Och vinner Jämjö den med några bollar så har vi plötsligt åkt ur. Det har vi. Fast inte Jämjö där då. Men ja, nej, det blir en kamp in i sista minuten verkligen där. BK bör väl kanske slå Rydaholm hemma, men som sagt, det sista, det gäller så mycket och Rydaholm kan egentligen bara försöka förstöra. Ja. Och det är ju alltid något, så de behöver ingen press alls, medan BK då egentligen måste ta minst ett poäng. Men kan BK halka ner eller? Mm. Det kan de. Om vi kikar på tabellen där så så har vi ju, ja, eller ja, ja egentligen inte, men ja. Det kvar är ju så, ja. Det är målskillnad. Ja, det är om vi tar in 7 bollar, men ja, det känns väl svårt va? Ja. Älmeboda däremot har gjort en riktigt bra höst. Mm. De var ju väldigt illa ute där. Mm. Nej, men de grejade. Precis som vi egentligen har tippat här hela. Mm. Om det blir kval, tror ni Reppe, löser ni det? Svårt att säga kanske. Men ja. Statistiskt sett så löser man inte det. För jag tror nästan att aldrig de här Division 3-lagen som krigar mot 3 stycken Division 4-lag klarar sig. Det är väldigt sällan i alla fall. Du får möta 3 Division 4-lag som har en vinnartrend, fått lite mer självförtroende. Vi har en förlorartrend istället. Så att det kan gå hur som helst, men att det är ett jäkla tufft kval. Jag ska säga lutar att det blir Alvesta i alla fall då, får kvala va? Ja, ni kan kolla på det Alvesta sen. Alvesta Markaryd kan det bli, tror jag, och ja, någonting så till. Det brukar alltid komma ett lag från någon serie ner mot Skåne eller sådär som är med också. Det är tufft i alla fall, ja. och hoppas man hoppas att vi löser det naturligtvis, men att det är tufft kvar. Hur mycket har du följt Lammhult i år? Har du kollat någon match eller ingenting annat? Nej, det har jag inte gjort. Jag läser ju tidningar och efter alla matcher och så, men nej, men det här med att förlora med 8-0, det är ju egentligen inte acceptabelt. Även om man inte har så mycket att spela för, så finns det ju andra lag som har definitivt mer, så att en sån djupdykning till, det hoppas jag verkligen inte att de gör, utan de verkligen står upp och gör en bra match. För det är inte rättvist mot alla andra lag som ligger där de ligger, det måste man ju ta med sig. Ja, men Reppe följer ju också och sett någon match i år bara, men
det är ju ett ganska namnkunnigt lag. Mm. Och vi ska inte vara där vi är egentligen. Det, tyvärr alla medvetna om som är tränare och spelare. Vad beror det på? Ja, jag vet inte, men lite kanske det beror på att vi inte är tillräckligt fysiskt förberedda. Av någon anledning så tar vi inte det jobbet vi kanske borde göra på planen i vårt försvarsspel, och vi av den anledningen kommer lite efter. Och det kan vara som så att 8 av 10 killar som startar har fysiken, men 2 har det inte. Och är det 2 som kanske fuskar i vissa defensiva löpningar eller inte gör det man ska, så kan det vara tillräckligt. Mm. Det har varit en del matcher där vi har spelat bra och kanske inte fått med oss de poängen vi borde få, men svårt att säga egentligen. Vi får hoppas i alla fall att det blir Division 3-spel även nästa år. Ja, absolut. Så vi gör. Det är väldigt kul nu när Granholm har gått upp också, så blir det ännu mer. Nu byter vi för sig Granholm och Rydaholm plats, men det är kul att ha så många lokala lag ändå i en och samma serie. Och ändå Division 3 som en helt okej nivå, får man ju säga. Den serien är ju jättespännande egentligen sett till den lokala anknytningen. Jag hoppas ju att Växjö eller något lag i närheten närmare än Ljungby tar steget upp till 2:an. Växjö skulle behöva ett Division 2-lag. Och jag hoppas ju att helst Reppe kan ta det klivet först, men annars att kanske Växjö BK eller... Ja, precis. Ja, vi får se där. BK började bra men avslutat väldigt dåligt här i höst, så att vi får väl se. De har haft problem med lite studenter och vissa som har flyttat och sådär tyvärr då. Men får starta om till nästa år förhoppningsvis, och som sagt få upp ännu ett Division 2-lag här i området. Det har varit jäkligt skoj. Så om vi kikar på Division 4 Elite istället där för dem. Där Alvesta, jag var och kikade på den matchen, Alvesta Markaryd och Marcus Karlsson, före detta Ljungby, gjorde ett riktigt klassmål från cirka 30 meter, en helvolley. Borrades upp i krysset där, det var i 89:e minuten med, så det var ju så superviktigt också. Det var riktigt skoj att se. Hof Saga förlorade mot Högsby hemma, inte speciellt bra för dem, de ligger ju... Taskigt till. Alstermo, Åryd, där hjälpte Åryd till Alvesta rätt rejält faktiskt. Alstermo hade 2-1 fram till 86 tror jag eller någonting sånt. Och Granholm tog då 3-2-seger borta mot Ängö efter att ha legat under med 2-0 i paus. Så det är starkt. De som ändå har fallit på målsnäret i princip nu i 3-4 säsonger. Så det är kul för dem att äntligen ta steget. Är det klart eller? Ja, det är klart. Det är en gratulerar vi Granholm till då. Lasse har ju tränat de väl in nästan 4-5 år nu. Och de har ju ett jätteduktigt B-lag. Många unga killar som är motiverade att träna, och jag tror att de även vinner B-lagsserien. Okay. Och Lasse verkar som att han har fått alla till att dra åt samma håll där ute och gör det jättebra. Han pratade faktiskt väldigt mycket om det, att just långsiktiga tänket, och han vill inte stå på vid sidlinjen och skrika ut direktiv utan spelarna. Nej, och det är inte hans stil heller. Men att han är... Ja, det är ju skönt att se att det är resultat och att de inte ger upp. Annars är det risken att man ligger på strecket där och så blir man av med de 2-3 bästa spelarna varje säsong och så får man börja om. Men de har lyckats bra, så det ska bli väldigt kul att se om de kan fortsätta på den här vägen här då. Marker är klara för kval då. Mm. Så är det ju. Alvesta kan ju missa, men spännande. Och Hof Saga ligger på nedre kvalplats om man säger så. Kan ju också klara en direkt plats, men de löser det, tror jag. Det känns lite likadant där. Och Saga med ett ganska namnkunnigt lag i vissa matcher där, men lite samma tendens kanske. Jag har inte sett dem så jättemycket, så jag vet inte, men jag vet att det man läser i tidningarna. Oskar Wikingsson som brukar göra mycket mål har inte varit med så mycket i år. Och det är ju givetvis en tung pjäs att förlora. Så är det ju som... Han är jätteduktig. Mm. Han spelade ju Reppe för ett par år sedan. Och jag önskar att han hade haft lite mer... Peter. Oskar, om du ser detta så ta dig i kragen och lägg lite vikt på din träning och fysik, för du kan bli jätteduktig. Mm. Han var ju verkligen ett riktigt råämne. Så han skulle kunna bli bra som helst. Ja, fantastisk talang. Han var verkligen för målet näsa. Han gjorde ju... Ja, stor, stark, bra huvudspelare, bra mottagare. Ja. Väldigt bra blick. Kunna göra någonting själv. Alltså en forward som har den förmågan att göra någonting med bollen. Det är inte sällsynt att se.
Väldigt avslappnad och skön kille faktiskt också. Jag har pratat med vissa gånger på matcherna så han kan stå och snacka med folk ute som sitter i publiken. Sen plötsligt kommer bollen och så, oj, han gör en tunnel och så slår han en crossboll och så blir det mål. Ja. Så här, från ingenstans. Då önskar man kanske att du kunde smitta av lite av din... att han är kanske där han är också. Jo, det är klart. Så är det. Jag håller med. Det vore kul om man kunde komma tillbaka. Jag vet inte om man är skadad eller... Jag vet inte, han pluggar kanske. Ja, ingen aning faktiskt. Vi får... Kan jag kolla, göra lite research där? Ja, vi får göra det helt enkelt. Åryd gör en jättebra säsong som nykomling. Mm. De kan ju fortfarande i sig hamna på negativt kval, va? Men... sträcker väl alltid denna serien. Ja. Man är ju alldeles säker. Ja. Så vi får hoppas att de klarar sig kvar också där. Och Hofsaga även då, som sagt. Grattis, Gransson. Mm. Ja, jag verkligen säga. Vi kikar vidare. Där har vi Hestra Slätthög 2-4, Småla Stena Gudarp 3-1. FC Växjö tar en överraskande poäng. Ja, det är riktigt imponerande gjort. Det var en superduper bra match där. Var typ, men jag läste att det var liksom, jag vet inte om det var tuff match eller ful match, det var typ 11 gula kort den matchen. Ja. Men Anderstorp led i serien och Eneryd lyckades inte vinna här. Det var, de hade världens läge. Mm. Att Lagan, Sandsbro, Rightet. Ja, jämnmatch, bra match. Bra kvalitet på den matchen. Sandsbro tycker det var rättvis, Lagan tycker inte det var rättvist. Ja. Det brukar vara så, man ser det på olika sätt. Det är lätt hänt. Yes. Om vi kikar på den tabellen här ser vi att det är ett riktigt getingbo högst upp. Mm. Där, så om Lindryd hade vunnit sin match, då hade de ledat ledet. Möter de FC Växjö sista matchen och Anderstorp möter Småland Stena. Slätthög av Lagan. Så det är ju liksom öppet fortfarande. Ja, det ser man ju verkligen när Anderstorp kan kryssa mot FC Växjö som är helt avsågat. Ja. Så det är kul när sånt händer. Det är ju extra spänning. Det är jäkligt skoj. Det blir rätt mycket sådana resultat. I slutet, som bara så vårt U17-lag igår låg ju på rätt sida strecket. Och Limhamn Bunkeflo mötte Ängelholm som låg sist och vi mötte Landskrona som låg i mitten. Mm. Och sen hade vi Geist som mötte Malmö, så hade vi tagit en poäng så kändes det väl som att vi var klara. Men då förlorade vi matchen och då är det bara för Bunkeflo att vinna den matchen mot Ängelholm som är sist. Men då förlorade de den med 3-1 också, så klarar vi oss kvar. Alltså det hände så mycket de här sista omgångarna. Där, det är mycket nerver och press. Där, vissa lag kan spela helt avslappnat och bara gå ut och nästan det här förstöra för andra. Liksom. Så att, Men det där ledde ju sen länge här. Spelar den bästa fotbollen. Men nu, det är fortfarande öppet. Men Slätthög är ju Patrik Isakssons lag nu. Mm. Och man har fortfarande chansen. Han brukar vara uppe. Han har en förmåga att få lagen att bli bra. Ja, det är helt klart. Bra egenskap som tränare. Ja, då är han ändå på rätt karriär och rätt väg. Bra att han kan locka dit spelare också. Ja. För liksom det är bara en kyrka, en skola och en fotbollsplan. Och fotbollsplan. Där ute, så det är knappt. Det är väl bara en fotbollsplan, mitt ute i skogen. Ingenstans, man kör och kör och kör och så helt plötsligt planen där. Ja, vi kikar på nästa serie. De gick vi igenom, så vi hoppar över där. Ryd, Lindås Långesjö 2-1. Lessebo sparkar tyvärr, eller Hovmantorp sparkar tyvärr ner Lessebo i division 5. Och Tingsryd får stryk mot Glömminge och får spela ännu en säsong i fyran. Där Glömminge vinner serien, går upp 4 elit. Om vi kikar på tabellerna så ser vi faktiskt att Hovmantorp har chans på kval, men det blir tufft där sista omgången med... Lida, Kalmar Södra och Emma Boda har... Nej, nu ser jag. Hovmantorp har Hosmo. Så, men Ryd går ju som nykomlingar då, världens chans nu då. Men de möter Kalmar borta och Kalmar är till och med väldigt bra hemma. Där de har tagit mycket poäng. De spelar på Fredrikskans, ja. Så det är liksom det är öppet, men... Ryd har det i egna händer och slog ju Lindås Långesjö här. De har gjort det superbra verkligen hela året. Men bara gratulera Glömminge, fast det är väl Kalmar-hållet antar jag. Så det gör oss inte om. Det är starkt som nykomling av, av Ryd. Verkligen. På hela vägen. Så Tingsryd har jag ju tippat om, men de får ju börja om. Framförallt har väl de en bra publik, va? Det är ju inte de som har massa... Det är helt tokigt där ute. Det är kul. Hela byn är på matcherna och det är mormor och farmor, det är allt möjligt. Ja, jättekul. Hela ja, laget är ett stort kompisgäng också från Ryd. Så. Ja, det är roligt. Ja. Men nu är det väldigt tung lördag för Lessebo. Mm. Förlorar mot Hovmantorp med 6-1 och åker ut. Mm. Alltså, de har ju varit ut
trubbel hela säsongen, men nu är det helt, helt klart att de åker ur. Man får börja om. De har en väldigt ung trupp och kör väldigt mycket på det. Att de plockar inte in spelare, utan har vi det material för att spela Division 4 eller Division 5 så gör vi det, har de sagt. Så att det är Niklas med fortfarande? Ja, lite så sådär ibland. Vet han väger väl upp medelåldern, gissar jag. Ja. Niklas han Andersson. Målvakt, ja. Det är ju målvaktig. Ja, jo, jag förstår. Ja. Han har varit till och med varit här som gäst och sådär. Så ja, vad kul. Ja, fantastiskt. Han brinner verkligen för Leicester, kan man säga. Och Liverpool. Ja, framförallt Liverpool. Det är bra. Ja. Om vi går vidare till nästa serie här. Har vi Division 5 Mellestad där Braås får stryk mot Sävsjö. Och helt klart för att åka ner i sexan. Mm, tråkigt. Rottne spelar kryss mot, eller 1-1 mot Åseda och Norrhult vinner mot Näshult. Rottne, om vi tittar på tabellen där, klarar sig kvar. Får väl ändå säga va? Ja, ja då. Hoppas på det. Mm. Jo då, det ska de göra. Medan Braås då, när, som ni pratade om, Jansson och Paldan, deras gamla moderförening. Mm. Har väl kanske inte någon ny Jansson eller Paldan på gång än. Men får börja om i Division 6. Hoppas att de tar sig tillbaka till Division 5 åtminstone inom korta. Åseda har ju gått jäkligt bra. Mm. Absolut. Vi har inte fått så mycket rapporter där utifrån hur spelet är. Eller, men det är jättebra. Det är de bästa länslaget i den serien. Mm. Precis. Om vi inte har något mer där så nej, tycker jag inte. Kikar vi vidare på det mer. Ja, just det. Och vi har den sydvästra serien innan vi kommer till den södra serien. Omen mot Forseda, det var seriefinal. Där Forseda gick vinnande ganska klart, 4-0. I alla fall vad resultatet säger. Sen kan ju spelet kanske varit annorlunda, det vet man ju om sen länge. Att det inte alltid siffrorna kanske är rättvisa och sådär. Men vi går ut på att göra mål och det gjorde Forseda idag, eller i alla fall då. Och Dannes hinner ju 2-4, Västbås och mot Strömsnäsbruk 2-2. Och som vi ser på tabellen där så har vi Forseda som seriesegrare och vi får gratulera dem också där. Får jag? Omen för kvala. Ja, då har vi som sagt för gamla David Ryd som spelat i Ljungby och kanske någon ni har mött kanske till och med. Mm, spelade det? Ja, nej. Vi hade ju Hinneryd för bara hade 2 eller 3 år sedan i Division 3. Mm. Som nu är brakat rakt igenom det. Ja. Det är rätt vanligt ändå att vissa alltså lag som har kommit upp snabbt, de faller nästan ner i lika fort speciellt igen. När det är lite mindre ort också beroende på, de har väl varit, kan tänka mig, det är väl Ljungby-spelare och kanske, eller man har åkt från Ljungby eller där ut. Ja. Ja, plötsligt så försvinner de och så får man börja om med sina egna produkter. Det kan ta lite tid innan man är tillbaka igen. Jo, så är det. Kanske inte kommer en 10 per 10 unga från varje kull som fortsätter. Så att, nej, så är det. Det är så verkligheten är. Producerar mer spelare. Ja. Får komma ut med östertränare ute i mindre föreningar och hjälpa till helt enkelt. Samarbete med Öster. Ja, det är väl någonting som vi tittar på, absolut. Ja. Att försöka göra det. Mm. Till nästa, vi får se om vi får till det till nästa år, men att både tränarutbildning och ja, det blir ju att det är med automatik spelutbildning också, om vi kan göra det. Så det är någonting vi jobbar Ja, det är positivt. Ja. Men då när man utspelar det, alltså om man tänker inte kanske 13, men de här 16-17 kanske. Lånar man utspelare från Öster då för att spela A-lagsfotboll, kanske i mindre föreningar? Nej, det gör vi väl inte. Däremot så när man är till vår U15-trupp så plockar vi ut en trupp och där blir ju, kan ju bli spelare över som vi försöker hjälpa till andra föreningar. Mm. Även i U17 och U19 också så är det uttagningarna i stort sett varje år. Så att, ja, där har vi ju i norra ett helt gäng spelare där med Lexet och Ravelli och även i Hofshaga. Många av våra 96 gick dit så där, så att spelare hamnar ju oftast i andra föreningar. Men inte att vi aktivt lånar ut dem under säsong eller så är det ju inte, utan det är mer efter säsong när man byter klubb. Man känner att den här killen behöver testa på, har kommit så långt att han kan testa på seniorspel för att komma längre. Skulle man kunna kanske låna ut han till Division 4 eller 5 klubb? Så här. Vi har ju lånat ut ett par spelare i sig U19 i år då, som är födda 95. Mirko Rakic har ju varit i Rydaholm här och gjort det bra. Jättebra. Han har nog gjort mål varenda match då han har spelat. Ja, det är stort. 2 eller 3 sist nu.
har han ju haft lite tufft att få speltid hos vårt U19 då, men det är väl en väg att gå också. Så får vi se vad det nu när han kommer tillbaka, eller tränar han ju gjort ändå, men när han kommer tillbaka igen här. Han har ett år kvar i gymnasiet och kan ju vara med i U19 ett år till. Ja, det är spännande. Så visst, det finns olika vägar att gå. Absolut. Det gäller att trivas och där glädjen som vi pratade om innan. Ja. Om vi kikar på just den femman där vi pratade om Växjö Norra och sådär, då har vi ju SUF Star där som vann, även de vann sin serie och varit överlägsna hela året egentligen, så det har ju bara varit en tidsfråga. Vederslöv har gjort det väldigt bra också i år. Slår Virestad med 2-1, Konga Johansfors 1-2. Mislanda slår Grimslöv med 2-1, Växjö Norra kör över Hallaryd fullständigt med 9-1 och Furuby Reiban, en match som spelades på Myresjöhus faktiskt, där vann Reiban med 5-0. Hej då till Liatorp, ingen chans nu längre. Nej, precis. Om vi kikar på tabellen där så har vi ju Växjö Norra på kval och IF Reiban kör faktiskt också kval som bästa trea där. Fast nu är det ju bara 3 poäng efter Reiban och Liatorp fortfarande. Mm. Dock så är det en målskillnad som, i och för sig. Som blir svår att knäcka kanske. Hur går kvalet till från femman upp till fyran? Undrar om det är någon poolspel eller något sånt där? Att de är liknande tre lag eller 4 lag kanske. Jag är faktiskt osäker så jag vet inte. Men det är 3-3 nu vi har gått igenom. Varje som ligger på kval och sen bästa trean. Så Reiban då. Kanske de 4 möts då. För både Reiban och Norra verkar så bra så att de borde komma upp. Och det laget som Norra haft i år så de hade kanske inte trott att SUF skulle vara så duktiga som de var. För de har ju haft en extrem favoritstämpel på sig. Ja, 58 plusmål och 50 poäng och ändå inte vinna serien. Det är jobbigt. det är jobbigt läge det. Så där, 3 på 47 också. Det är ju jättebra. Och det är ju, alltså, som sagt, Vederslöv har också gjort en jättebra säsong. Det är de 5 lagen där som har varit. Och skulle alla 3 kunna gå upp så skulle det kunna bli en himla kul Kronobergs 4. Absolut. Visst, verkligen. Jag tror att alla lag är klart av att spela i 4 också. Ja, det tror jag. Så bra är denna 5 liksom. Absolut. Och SUF där, som sagt, det är intressant. Det är kul och de har ett par stycken som är riktigt duktiga och sådär. Det hade varit kul att se hur vi har pratat om faktiskt hur de skulle kunna kanske till och med mäta sig ibland hos Öster och sådär. För vissa har väldigt bra merit i alla fall. Och så. Men det är klart det är en helt annan fotboll också som spelas så det kanske inte passar. De spelar ju fotboll och det är ju rätt ovanligt att se i division 5 att de försöker verkligen. Har ett passningsspel som är bra. Ja, det är imponerande. Jag hoppas att det går bra. Som sagt, då Dreban och Växjö Norra faktiskt följer med upp. Ja. Det har varit skoj. Om vi kikar på... Har vi inget mål från Norra där? Jo, vad det jag inte säga. Vi har ju till och med ett mål där från Joakim Mandelholm som sätter en straff. Och han har ju spelat med tidigare. Är han glad? Ja. Som repeat hemma på TV. Jag kommer ha den nu, ja. Ja, det var kylig straff. Jag tycker målvakten kanske gav han när han gick rätt tidigt. Där gjorde han inte det. Nej då, jag har spelat med han som sagt och nu är han i Växjö Norra och gör det jättebra där. Mycket begåvad fotbollsspelare. Alltså han är ju så kreativ. Han var väl vår mest kreativa, alltså mest poängspelare under de åren som han var där. Kanske inte var den som tvingades ta det största slitet hem utan lät ligga på en ytterkant och leverera inlägg och göra bra passningar och sen göra en hel del mål också. Känsligaste foten i länet måste det vara. Ja. Han var ju en sån spelare som kunde avgöra matchen genom att göra en sån här prestation som man ibland undrade vad han gjorde. Ja, det är viktigt. De är fåtaliga, de spelarna som är kan det. Kanske inte behöver ta det här stenhårda jobbet. Lite så. Och så ska det ju vara. När de presterar så är det det är lite som Freddy Borg var också en spelare som är, men det gäller att man producerar också poäng om man ska ha en sån roll. Det gäller att ha kanske en sån som dig som är där och sliter och river och gör kanske jobbet för 2. Och ändå skriker på dem ibland. Gör jobbet. Precis. Ja, det är intressant det där man sätter ihop. Det som har 11 Zlatan i laget eller har 11 Vibron i laget eller om man ska ha det. Det är en svår avvägning. Hitta den om man balansen kan. Är ju... Jättesvårt.
Johan Lindberg på topp. Ja, precis som jag målade. Jag tänkte vi ska gå vidare här och köra de här fem snabba som vi har i slutet innan vi kanske snackar lite mer ja, bara löst om sista 10 minuter om allmänt vad fotboll innebär och sådär. Ja. Men nu börjar jag med dig då, Peter. Mm. Öster eller Reppe? Öster. Rött eller rosa? Ja, rött då. Aftonbladet eller Expressen? Aftonbladet. Sundhage eller Hamren? Ja. Man får inte, man får inte klona eller nej, Hamren då. Ja. Konstgräs eller naturgräs? Naturgräs. Äntligen något. Fast ännu mer, jag går mot mer konstgräs. Ja, det är det. Jag är sån jag hoppas att det har kommit fram att jag är inget fan av konstgräs, men nej, det är fast de nya planerna har blivit oerhört mycket bättre och det är alltså en dålig gräsplan idag så är det nästan roligare att vara på en bra konstgräsplan. Framförallt nu på hösten om det gäller viktiga matcher och sånt, då är det ju alla gånger konstgräs. Däremot är ju frågan vad som händer med alla de här ungdomarna som bara tränar konstgräs just nu. Vad blir då? Det ska bli intressant att följa. Mm. Jag tror inte man ser från om 10-15 år. Ja, precis. Och vad händer rent förslitningsmässigt i led och sådär? För det tycker jag ändå man märkte. Mindre med de nya konstgräsplanerna att knä och fotled och sånt tar mer stryk. Det flyttar ju inte gräset. Alltså vanligt naturligt släpper det. Om det behövs. Ja. Plastgräset sitter kvar ändå. Ja. Så det är, Men naturgräs definitivt. Ja. Kanon. Johan, Stockholm eller Göteborg? Stockholm. Duscha först eller sist efter match? Oj, det beror på om jag har vunnit eller inte. Ja, just det. Men jag är nog ganska snabb. Ja. Så i så fall blir det först. Yep. Mjukisbyxor eller jeans? Ja, det är ju två ganska enkla plagg, båda två. Så att, men jeans använder jag oftare. Ja, kör vi på det. Det här är en ja eller nej-fråga. Alkohol på fredagen om man har match på söndagen? Ja. Ja. Jag kan ta ett glas vin till maten på fredagen om jag har match på söndagen. Ja. Mm. Konstgräs eller naturgräs? Naturgräs. Ja. Då har vi det avklarat. Det har vi. Om inte du har men alltså jag tycker inte konstgräsdiskussionen då, om jag ska gå till konstgräs. Tycker inte allsvenska matcher ska spelas på konstgräs eller Champions League-matcher ska spelas på konstgräs. Det känns jättekonstigt i min värld. Likadant landskamp, jag känner jag. På något sätt ska sån överhuvudtaget liksom. Därför är man ju lite motståndare till det, men samtidigt nej, definitivt inte de matcherna, det tycker inte jag heller, men att spela konstgräsmatcher tidigt på säsongen istället för naturgräs kan ju ibland vara en rättvisefråga kan man ju tycka faktiskt så att från att ha varit helt anti-konstgräs så har jag blivit lite mer för det de sista åren. Men det har ju med kvaliteten. Det utvecklas ju hela tiden. Så att, ungdomarna då får inte ens träna på grus. Det är ju fruktansvärt vad bortskämda de här. Vill inte träna på grus. Det är ju knappt ledare heller som vill gå där på en dammig grusplan. Men en stenhård grusplan i februari, det var ju någonting som härade. Ja. Men nu är det ju alltså, är det bara vettigt, alltså, några minusgrader så har du konstgräsplanen är lika bra som på sommaren ju. Så att, tycker de att BK har byggt sin nya anläggning där? Jag var tveksam först. Mm. Speciellt med tanke på att man har ett så stort hjärta i Torpängen. Mm. Så tycker jag liksom att det där BKs verksamhet ska vara. Mm. Men fördelarna med den anläggningen som de har byggt nu, och den har ju blivit jättebra. Det är ju mycket mer än vad det var på Torpängen. Så att det är ju ett kanon. Ja. Kanske förutsättningar för att ta steget upp till division 2. Ja, alltså, det är ju så mycket mer än bara lag på plan. Man måste ha så mycket runt. Hoppas att kommunen är beredd att satsa på de andra lokala föreningarna. Mm. Att ge Reppe samma möjligheter, kanske hos Haga. Och vi har ju mycket konstgräsplaner i stan nu och vi skulle kanske behöva några till. Men att då får ju alla lite samma förutsättningar med den här lokala arenan eller stadsdelslaget som får den lokala arenan. Och, men BK har verkligen gjort det snyggt. Mm.
Förhoppningsvis får man väl det här att ungdomar får ta upp den här spontanfotbollen på ett annat sätt med tanke på att konstgräset. Det står ju ganska många timmar där det inte är någon aktivitet. Och jag tycker, när jag har varit uppe på sportfältet så tycker jag alltid det är. Arabi, Arabi är ju, nästan fullt varje gång. Det är ju synd att inte de vill spela. De spelar ju hellre den här fotbollen än att gå in i en förening. Organiserad. Ja. Det får man ju hoppas att de kommer dit också. För till och med fått in det på skolgårdar här i stan nu. Att de har byggt sådana här med små aktiviteter. Både Östergårdsskolan och Östra Lungenet har fått sådana här. Ja, Centrumskolan har väl också en sån tyckte det såg ut som nu. Så det är, det är klart, det är det ju. Så, för det är ju en otrolig skillnad på hur ungdomar gör på sin fritid. Men det är klart, det finns x antal grejer mer än det. Man satt och spelade den här tv-spelet med den här tennisen. Det har ni aldrig upplevt. Nej. Man stod och snurrade, det var ju en pinne så var det så. Och sen var det ju den här, ja, det var ju en liten kvadratisk boll skulle det vara. Så snurrar man så var det dong. Okej. Det är 70-tal nu. Ja. Det har utvecklats lite. Det har hänt lite där. Men... Ja. Fast idag spelar man väldigt mycket FIFA och sånt. Där kan man faktiskt också lära sig, känner man ju ändå. Ja. Men det gör de. Ja. Det är någonting jag märker. De är väldigt duktiga på att svara på frågor. Mm. De är väldigt duktiga. När man ställer en fråga till dem så kan de svara på den klockrent. Ja. Sen ska de bara få det att hända i fungera på praktiskt också. Fast men de kan väldigt mycket fotboll. Alltså, de kan väldigt mycket... om allt som har med fotboll att göra. Det är inte bara negativt helt enkelt med tv-spel. Nej, absolut inte. Oh, nej. Absolut. Men visst, det är spontan, det är där leken och allt det där. Och sen... ja, de här extra tillslagen, extra precis, de här 10 000 timmarna man pratar om. Precis, som du ändå gör där som, som vi fick. Nu tränar man kanske mer organiserat, mer pass och man tränar året runt. Det gjorde man ju inte utan... ja, jag som spelar bandy också. Man spelar fotboll med fotbollssäsongen så spelar man bandy och sen gick man på fotbollen igen. Men det gör man ju inte nu. Nu är det ju mer året runt idrotter allihopa. Egentligen både hockey och innebandy och fotboll det går ju nästan hela tiden. Handbollen också till viss del. Så att, den organiserade träningen är betydligt mycket mer. Jag tycker man ska välja idrott om man nu behöver göra det en vacker dag. Om man har hockey, fotboll eller innebandy, hockey eller när det är en bra ålder att... välja? Ja, det är en svår fråga. Precis det jag säger där, att idrotterna går in i varandra nu tror jag kommer göra att man är tvungen kanske att välja tidigare. Och det tycker jag inte det är bra att det blir som jag tror utvecklingen är på väg dit. Det jag inte tycker är att föreningarna ska sätta press på killarna eller tjejerna att nu måste du välja, vilket man har hört ibland både inom hockeyn och fotbollen, att du kan inte hålla på med båda. För då får inte du vara med i det bättre laget eller det laget vi satsar på. Och då kanske de är 15-16 utan de ska få chansen tycker jag att spela vidare så länge de kan leverera. För de mångfalden tror jag bara de mår bra av. Men kanske där i 16-årsåldern kan jag tycka är ett lämplig ålder att börja fundera lite mer på vad man ska satsa på. Men att tvinga någon till att sluta med någonting tror jag inte är bra. Nej, kanske helt enkelt skälpa föreningen i sig kanske om det börjar... Ja, och när de väl kommer, om de nu håller på med en vinteridrott och en sommaridrott, så när de väl kommer så ska de få konkurrera på samma villkor. Det kan ju vara att den här killen håller på med massa extra träningar som gör att han tar igen det han eventuellt missar. Men att ge dem möjlighet att hålla på. Så länge som möjligt, så mycket som möjligt. Det finns väl landslagsspelare, Mellberg tror jag höll på med både tennis och fotboll fram till han var 15-16 och var väl ganska duktig båda. Och Larsson var väl ingen stjärna som 15-åring väl, 16-åring, när han inte tog plats inte med i de här distriktslagen. Så att jag menar, du kan ha en sen utveckling och då ska man ge dem chansen till att få det. Tyvärr så måste vi runda av här. Programtiden är slut. Ja, man kan sitta och prata sånt här länge. Kanske bjuda in till ett avsnitt till, vem vet. Ja. Det var jättetrevligt att vara här. Hoppas ni tyckte det var lika kul att vara här som sagt. Ja. Så om inte du har någonting att tillägga så... Intressant program. Väldigt bra program, det är det, tycker jag. Så vi hoppas att Oscar och lyssnade på vad du sa där. Så han kommer tillbaka. Och vi vill tacka er för att ni satt och tittade på detta programmet och vi ses igen nästa vecka. Ha det bra!